same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. Our friends talk about you, all of that shit just tear me down. Just my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh, ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Liam, when I was your man. Varsågod, Quincy. Brorsan, alltså det där, det hände någonting just nu som hände väldigt sällan med mig när jag ser någon uppträda, och det var att jag fick gåshud. Det är den absolut högsta komplimangen du kan få av en jury, alltså. Det är en naturlig reaktion som kommer härifrån, du vet. That's it. Och man kände verkligen hur mycket du uppskattade dina fans, för du sjöng den på samma sätt som du sjöng till din mamma. Så thanks to you guys. Och vad heter det? Det enda jag vill säga till tittarna är att jag vill inte att ni ska ta att han går vidare för givet. Ni måste rösta på honom. Glöm inte det. Ja. Thank you. Liam, när du väljer såna här mer sårbara låtar, det är då din styrka som artist lyser igenom allra mest, tycker jag. Alltså allt ifrån din sång, din blick, ditt scenspråk och utstrålningen. Det blir alltid väldigt magiska framträdanden som lämnar ett väldigt starkt avtryck. Tack. Alltså jag är rörd, jag är stolt, jag är glad för att du är med här. Det här blir så vackert, så fint och så äkta. Och jag håller med Nicky att när du väljer de här sortens låtar där du faktiskt får sjunga ut, då blir det så himla starkt. Tack.